Läckande cisterner och oljetankar. Hur bra för miljön låter det? Nej, så kan vi inte ha det. Och det är bra att det är lag på besiktning. Minst var sjätte år för de flesta modeller. Cisternkontroll är en tjänst hos Rangsell som tar hand om allt det där. Ut hos företag och kommuner, på bondgårdar eller kanske ett hus där en gammal oljetank blir kvar. De flesta skador kan lagas på plats. För att kunna inspektera måste man först tömma cisternen på olja. Sen sugs slam och smutsigt vatten upp innan jakten på sprickor och rostangrepp börjar. Allra sist får kunden en rapport som även lagras digitalt. Har ni några tankar på en hållbar cisternlösning? Då borde ni prata med en erfaren tekniker på Rangsells som ser till att ni blir en del av kretsloppet.